Jag har lovat frugan att köra en sån liten live. Fick ringningen och sånt? Ja, den har jag skrivit ut. Ja. Så det är... Läget ska man inte klara. Då får man bo på busstorget. Ja, det är inte så. Folk som har varit här. Ja, det är bra att ha lite sånt som, ja, som Eva tycker är viktigt. Ja, men ta och filma den extra. Jesus, du står där i solljuset. Och sen har man två av dem här. Är här en toalett här uppe? Yes. Landat.